Harry Hupp det här och Tony Irving. Klockan är strax efter 65 juli. Idag är min födelsedag. Och kolla här, min man. Och kolla vad han gjorde. Jag har fått kaffe i sängen. Jag har till och med fått presenter. Någon skulle tro att jag fyller stort. Jag fyller liten. Välkommen Tony Irving. Tack. Som och ett barn. Stort grattis i efterskott, för det här var igår. Det var igår, ja. Mm. Tack så mycket. Men tack. Du, var härligt att få fira i de här tiderna. Ja, men jag tycker det är fantastiskt. Och att man har ett annat år att fira också. Mm. För det kunde ha blivit värre som för flera. Men du, hade du verkligen kaffe i sängen? Det var inte kaffe på sängen? Nej, kaffe i sängen. Okay, ja. Ja, det är lite problem med min svenska fortfarande. Men vad var det presenten då? Det var en typ av sodastreamer jag har varit ute efter. Jag är inne i det här fas, du vet, jag har testat min egen silt och nu har jag gjort min egen saft. Och sen har jag varit inne på att jag vill börja göra egen bubbeldricka hemma. Mm. Så min man hittade just den typ som jag var ute efter. Så ni självförsörjande hushåll helt enkelt. Ja, så långt inte som vi kan komma just nu. Ja. Men tycker du om att fira dina bemärkelsedagar? Fram till pandemin ska jag säga så här. Jag firar stort, men sen säger jag nu är det ett år till att beklaga. Det känns tungt att bli äldre. Nu är det bara, nu kör vi. Nu känns det tryggt. Ja. Vad var det som har svängt där då? Jag tror det är det här just nu av att ha saker i livet att fira. Mm. Att titta på olika stunder vad man kan verkligen ta vara på att just nu kan vi dra tillsammans med mina vänner, min familj och ha en gemenskap som vi inte kunde få göra för de sista 18 månader. Mm. Men också det här att jag tycker det är rätt så trevligt också att kunna få säga nu har jag börjat bli ett år äldre och lite visare och lite klokare. 55 år och snygg och still going strong. Men du, pandemin och det här, har det förändrat hur ni lever? Väldigt mycket. Ja. Jag hade en konkurs i 2011 med min företag. Och då började jag en process av ett överarbete, att återhämta mig, att gå in på karriärvaler. Och så plötsligt pandemin kom och då blev det tvärstopp. Jag toppade 80% av alla mina uppträdande. En exempel är 2019 så var jag borta hemifrån 90 kvällar. Plötsligt under 2020 jag var borta bara 5 kvällar. Oj, vilken skillnad. Och det blev både en förändring i vår relation. För min man var inte van att ha mig hemma så mycket. Jag var inte van att ha så mycket fritid och funderade på vad ska jag göra med mitt liv. Mm. Och plötsligt så upptäckte jag andra dimensioner. Mm. I vår relation, i det här att vi sliter häcken av oss för att ta ett hus som vi tar aldrig vara på. Plötsligt är jag hemma kan ta vara på huset. Och jag gick in i hemmafru-rollen. Ja. Gammal 50, det är så roligt. Ja, för min man han har väldigt bestämda hur han vill ha allting hemma. Och jag är ganska lat i vanliga fall. Så jag har fått lära mig att jag kliver upp, har min vardagsrutin, kokar hans kaffe innan han går upp på jobbet, städer huset, middag är klar när han kommer hem, hunden är skött under dagen, handländer är gjort, allting är fixat. För han har gått på jobbet normalt. Men du Tony, det där är ju sånt som kvinnor har försökt frigöra sig från, men du känner att du gärna vill tillbaka till det. Jag vet ju verkligheten är att jag inte har haft någon jobb. Så att ha struktur att vara Emma, att inte vara den här soffpotatis som bara äter godis. Mm. För jag har en tendens att göra det också. Sweet tooth. Ja, så jag var tvungen att bygga en struktur i livet. Just det. Men du var inne på att er relation har förändrats i och med det här. Hur då? Det har blivit djupare. Det är en annan dimension nu. För vi har tid tillsammans. Mm. Det är inte bara att vi jobbar, skaffar pengar, köper saker, har huset, går på semester, gör dessa saker. Det är faktiskt vi har diskussioner på en annan sätt. Vi äter middag tillsammans varje kväll. Jag är där på morgonen när han kliver upp och ser hans stress på jobbet och underlättar saker för varandra på en helt annan sätt, som en team. Men för alla är inte det bara positivt. Det kan ju slita att man är van att man är mycket isär och sen helt plötsligt kommer det här och att man börjar slita på varandra och att förhållandet tar slut istället. Jag tror för Alex och jag har vi tur i att vi träffats gammal. Mm. Vi har inte växt upp tillsammans. Så när vi kom i vår relation så har vi båda två väldigt många misslyckade förhållanden bakom oss.
Så vi vet varför vårt tidigare förhållande inte fungerat. Mm. Så med varandra har vi kunnat få jobba utifrån, jag vet det inte fungerar, så jag ska inte upprepa min beteende och bidra till att det funkar. Så för oss har det blivit en historik att ta vara på. Men för många andra, jag har förstått att det har varit väldigt slitsamt. Mm. Men det låter ju som att ni kommer behålla mycket av det så som ni lever nu, även framöver. Vi har faktiskt pratat om det här och kommit fram till att vi trivs med livet som det är nu. Och jag har den livssituation var jag kan välja efter jag är egenföretagare. Jag jobbar under kontrakt, alltid som underleverantör. Mm. Jag kan välja de uppdrag jag tar. Mm. Men vi har också sett skillnader i vår ekonomi. Du vet, inkomsten har varit mindre i hushåll det här året, men vi har klarat oss ändå. Mm. De saker som att äta ut så mycket som vi gjorde förut. Mm. Vi fortfarande har ätit ut för vi vill stödja restaurangerna. Mm. Men vi har inte spenderat lika mycket pengar på extras. Som gör att vi behöver inte känna lika mycket. Och det känns väldigt bra. Men stor förändring privat och stor förändring professionellt också naturligtvis på grund av det här. Men om man tittar på Let's Dance och du satt ju själv på det danskorna. Gud ja. Hur har det påverkat dig? Vet du, det var sån härlig känsla. Jag hade tappat varför jag började dansa. Jag började dansa som ungdom för det var en hobby. Det var en passion, en aktivitet som jag älskade. Sen under alla år blev det mer och mer en karriär. Mm. Hobbyn försvann, det blev allvar, det blev en inkomst. Och sen under Let's Dance så fick jag sätta på skorna och gå upp med Keo och Hugo. Mm. Och jag hade så roligt. Jag menar, det var så roligt att jobba just med Keo också och få fram det här. Mm. Och min gamla danspartner som jag har uppträtt med i 10 år, det är Cecilia Erling i Let's Dance. Just det. Så vi pratade om att okej, vi kör igång igen. Vi sätter på skorna. Och som tur är Cissi är 20 år yngre än mig. Så det är lite enklare för att hon har go i kroppen och jag får hänga lite efter. Du får jobba lite på det. Ja, lite, ja. Men det är så roligt. Så vi håller på att sätta ihop saker så vi kan först och främst dansa för vår egen skull. Mm. Och återfå den där passion för dansen igen. Mm. Och sen att vi kan uppträda med det också. Mm. Men allt kanske hänger ihop här när man vågar stanna upp eller tvingas stanna upp så som vi alla har fått göra. Att man vågar också känna efter. Vad är det jag faktiskt saknar som jag kanske har släppt? Jag tror också för väldigt många av oss, eller de flesta faktiskt, det är en liten wake-up call i vår socialbeteende, i vår relationsbeteende. Också att återkoppla med drömmar. Jag menar, som 55, som nu kan jag säga det, jag är 55. Det här med att jag hade tappat vissa drömmar. Börjar komma i det här vardagsrutin av nu väntar jag för pension. Mm. Jag sa, nästa 10 år ska jag sitta här och bara jobba mot gå. Ja. Nu är det, jag kommer inte gå i pension. För jag har upplevt hur det är att vara ledigt. Mm. Och ja, även om det är bra, så ledigt kan jag inte säga mig bra. Så någonstans kommer jag alltid jobba. Mm. Och vad skulle domarvärlden vara? Världen utan Tony Irving i en panel? Gud, jag har varit domare i 16 år i Let's Dance. Det är hälften av min arbetsliv. Mm. Så många poäng du har delat ut också. Eller så många som jag har inte delat ut. Tack snälla Tony och ha en riktigt skön fortsatt sommar nu. Tack. Hälsa Alex också.